det blir den hårdaste låten ni har hört, utom du med Death-tröja och du som står bakom, för ni spelar hårdare musik. Men alla ni andra, vad har ni för tröjor på er? Backyard Babies, det här är hårdare än Backyard Babies. Och det är till att börja med lite bättre, men det är inte för att det här är bra. Det där är väldigt. Jag är inte färdig med de här mellansnacken, vi har just kommit igång. Ja, det här är också det deppigaste ni hört sen ni hörde Broder Daniels sorgligaste låt. Ja, den handlar nämligen om att vilja dö. Det är väl, det brukar jag tänka på när jag sitter på riksdagens hemsida när jag kommer hem på fredagskvällen. Ja, att då vill man ju inte vara med. Nej. Ja, låten heter i alla fall, nu höll jag på att säga fel, det där med att inte vilja dö. Jag börjar själv. Amen. Nu höll jag på att säga fel. Det där om att inte vilja dö. Inkomstutgift någon som är spel. Nu höll jag på att sjunga fel. Det där om att inte vilja dö. Jobbet äter mig inifrån. Aldrig får jag med. Jag går till jobbet på måndag. Nu laddar vi om, håller ihop det till tisdag. Onsdag dessutom, en på torsdag går känslan av ångest igen. Så jag ringer till chefen, hon säger sig vara min vän. Men det blir jävligt besvärligt för oss. Gå hem med svansen mellan ben. Varför kör du två slag där? Jag har för fan aldrig varit två slag där. Nej, jag kanske fan ett slag. Vi tar ett knack i banken. Vem där? Kalle. Kalle vem? Kalle från landet. Det är ju vi från landet. Blädingjobb också. Ja, ja. Nu har jag tappat bort texten med John. Och vems förtjänst är det? Två slag. Hur jävla dåligt spelat. Kalle mig John, två slag knappt. Ja. Det var, så kommer du ihåg den snubben nu på krogen. Så man sa, två slag. Fan, har ni hittat rökmaskinsknappen? Jävla sörkar. Okej, gå hem med svansen mellan ben. För vem vill ställa till problem? För de som jobbar här bredvid. Så vill jag visa att jag kan som en flicka eller man. Jag höjer ribban på jobbet och jag pressar mig själv. Jag tar chefens uppgifter och när på medelhavshotell. Jag får det att funka, för det måste funka. Men jag längtar till slutet då jag vilar i min grav. Jag har till förmåner, köper min själ. Jag blir befordrad, får en lön som är rejäl. Tänker jag på livet får jag alltid näst. Mina vänner och kollegor.